Vi snackade lite med din kollega David här tidigare och har liksom grundpremisserna för serien. Hur var det för dig att gå in i den här rollen som gammal tonårs liksom favorit? Ja, men det var roligt. Jag är ju själv liksom lägereldsgitarrist. Kan spela och sjunga lite grann, men liksom inte så att det passar i ett större forum. Så jag kunde liksom plocka lite från det. Och sen så, jag tror att alla som jobbar i någon slags inför publik, och som jag är då med humor och så här, så jag har en liten förkastad dröm om att stå på en scen och sjunga, för det är ändå mäktigare än det mesta. Även så också jag, även om jag tidigt insåg att det är inte kanske där jag excellerar. Så på så sätt så var det väldigt roligt att få gräva i det. Du misstänker jag har sett lite av det färdiga resultatet. Vad är dina känslor då? Ärligt talat, jag har inte sett en ruta. Jag har inte sett mer än vad du har gjort. Så att jag har ingen aning, jag vet bara... Jag var ju där när vi spelade in det. Så att, men jag har stora förväntningar och tror och hoppas att det blir roligt. Men jag kan inte säga mer än så, för jag har inte sett något. Vad kommer du då bänka dig varje fredagkväll för att följa det här? Eller är du så nyfiken så att du vill se det i förväg? Nej, jag vill inte se det i förväg. Jag kommer nog bänka mig. Det kan ju vara så att det är någon som bjuder på typ Ratatouille någon fredag, och då får jag spela in det. Nej, det gör man inte längre. Man spelar inte in. Man tittar väl på något play eller något. Jag vet inte fan. Ja. Fanns en tid, kids, när jag var liten. Då spelade man in grej på en VCR, en videoapparat. Men det kan jag prata om en annan gång. Ja. Du, vad händer annars då? Du har Boy Machine här nu. Vad är annars på gång för dig? Nej, men det är lite tidigt. Jag håller på att skriva manus till en ny film. Ja. Men det ligger en bit fram i tiden. Så det kan vi återkomma till. Så att hösten är ledig nu för manusskrivande? Från? Hösten är ledig för manusskrivande? Nej, inte alls. Jag skriver just nu. Inte den här sekunden, men den är inte ledig. Det skrivs den här hösten. Ja. Och om vi då avslutar lite grann. Om du har ett råd till våra tittare här på Expressen.se. Varför ska man den 16 oktober 21.30 börja titta på Boy Machine? Därför att Boy Machine säger någonting om gemenskap och gruppdynamik som alla behöver veta mer om. Och framförallt så är det förbannat roligt.